Färna och Jönsjön seger. Ja, det tycker jag. Det var, idag var poängen varit viktig för oss. Spelet värmde knappast. Jag är nog glad att vi gör ettan, så får ettan slumpmässigt och tvåan, trean snabbt. Så blir det lite lugnare, men som helhet så är Panten bättre än oss idag. Ja, Dennis han gör ju verkligen en kanonmatch, det får man nog lov att säga. Och ett bra boxplay-spel. Ja, Dennis var bra idag. Bra i box var vi också. Så att, ja, men det, vi får vara nöjda med poängen. Och så får vi träna imorgon och så är det nya tag på fredag. Ja, det ser vi fram emot. Ja. Tack för det. Tack.